Varför ser mitt Office 365 inte ut som ditt? Du kommer att märka att Office 365 inte ser likadant ut för alla. Det beror på att Office 365 anpassar sig efter dig. Det du och andra i din närhet gör påverkar vad som visas för dig. Om du går in på portal.office.com så hittar du Delve och My Analytics. I Delve kan du utöver att uppdatera din profil även se vilka filer du och personer runt omkring dig jobbar med för tillfället. Det här är en bra funktion eftersom att du snabbt kan hitta aktuell information. Du ser enbart filer som du själv har skapat eller som du har fått behörighet till. Det betyder alltså att andra inte ser samma sak som du ser. I My Analytics kan du se statistik om hur du använder Office 365. Statistiken är tänkt att ge dig stöd till digitalt välmående och det är bara du som kan se din egen statistik. Om du vill ha mer och utförligare information om Office 365 hittar du det på webbsidan skellefteå.se/digitalarbetsplats. Där finns bland annat en uppstartsguide för dig som är ny användare av Office 365 i Skellefteå kommun.